Hej, det är cool. Kolla här, jag ser det. Det är Triple T! Jag kan inte fatta det. Triple T, Tiger, kan du signera min tröja? Yeah! Dansa, dansa. Nice! Ge mig ett rit! Glöm inte att kolla in souvenirshoppen, broder. Det ska jag. Hallå! Trippel-tigrarna! Men vad gör ni här? Vi filmar vår nästa episka video. Varför här? Alltså så kan vi filma på toppen av episka tigerberget, fattar du? Vi är grymma dansare som kan resa över hela världen. Folk överallt öppnar sina hem för oss. Hem? Kom och bo hemma hos mig! Aj! Snälla, kom och bo i mitt hus! Jag kan sova på golvet! Jag kan sova på gården! Jag har en vattensäng! Alltså, fansen älskar vår episka steg så mycket att vi har ett hem vart vi än åker. Det skulle räcka med bara ett hem faktiskt. Åh nej, vi gillar inte att slå oss till ro. Dansen är vår passion! Ge mig ett ryt. Fast jag är mer intresserad av pusselringar. Dansen är våran passion! Grabben, du ska få veta en hemlighet. Ni kan också bli episka. Episka! Ha det gott! Måste köra lite yoga. Vi ses, Tiger! Ge mig ett ryt! Jag älskar er! Kan ni signera min tröja igen? De där killarna har ju allting fixat. Om vi gör en episk dansvideo kommer folk be att få i oss ett hem. Det är värt ett försök. Isrun dansar om alla tittar. Alla klara? Jag tycker vi ska göra någonting typ 5, 6. Är han okej? Och sen bara tom pose som din explosion bakom dig och du bryr dig inte. Okej, alla klara? Isrun dansar bara med band. Och jag är mer en sån där som är bakom kulisserna. Min artistiska talang kommer bäst till sin rätt när jag målar dekor. Jag tar lite så här. Kolla här! En piece de resistance. Jo, det här kan funka. Läget, broder? Nu ska jag höja värmen! Känner ni? Kom igen! Det funkar! Vi kommer krascha in den nu! Men vi letar väl efter ett hem? Vi kan inte hitta ett hem utan att krascha några internet! Wow, alltså! Jag tror vi gjorde en helt episk video! Grace, du förstörde alla mina konstverk! Och all min äggskalsvita färg hamnar överallt på hans alabastervita päls! Glöm det, panda! Nu lägger vi ut videon! Härligt! Snart kom alla frågor om vi vill bo hos dem! Ett meddelande! Den är borttagen! Jag förstod att den inte var nog episk. Att vara episk är svårt. Va? Sluta! Vad håller ni på med? Din hand skulle ju vara upp! Varför kan inte vi göra så där? Hallå! Det där var slafsigt! Ta 5 minuter och tänk på vad ni gjorde fel! Vi ger oss upp på berget snart! Tja grabben! Vi tar och chillar lite va? Hur är läget med då? Ja, jag och mina bröder håller på med att göra en musikvideo! Ge mig ett ryt! High five! Jag kan inte göra det med gott samvete. Videon är inte episk. Mina bröder har inte samma vision. Jag ska berätta en sak för dig. Storebröder emellan. Du måste vara alfabrorsan! Alfabrorsan? Äldsta brorsan är boss. Det är naturens ordning. De måste lyssna på dig.